Min fråga, vad gör ni här? Idag, jag är ansvarig för det här konceptet. Och mina kollegor i Kristianstad bad mig att komma ner hit för att visa att SCB finns. Okej, okay. Även utanför våra fysikator. Ja, ja. Jag tolkar det som att ni raggar kunder nu när lokalkontoret ska ragga ner. Ja, men det är liksom en del i det. Okej, okay. Ja. Men du är ju frågan. Vi står ju i ett väldigt speciellt läge i det ekonomiska systemet idag. Varför förklarar inte ni för era kunder hur systemet ser ut? Vilken del av det menar du? Hela jordklotet är överskuldsatt idag. Och det grundar sig någonstans. Och det fattas ju resurser i samhällsviktiga funktioner idag. Alltså fattigpensionärer och så vidare och så vidare. Det är vi väl överens om, eller? Att det fattas resurser? Ja, i samhällsstrukturen där det behövs. Du som bank kan inte svara på den frågan. Nej, men det är ju så idag att det går inte att bedriva någon politik utan någon ekonomi. Eller? Ja, det beror på hur du ser. Alltså, politiken är ju en del. Bank är en del. Ja. Då kan vi säga att religion är en del till. Ja, men vi är ju allihopa människor, vad folk kallar sig. Det är kvinnor, ja, liksom. Ja, alltså, vad fan, jag struntar ju om man är från Torlapp eller Östra Jyllinge. Nej, jag skulle säga att det är vitt skilda. Så politiken är ju en del. Kommunismen finns ju i ekonomin. Ja, men då är vi där igen. Det är ju meningen. Ja, men precis. Men det är ju en politisk åskådning. Ja. Då måste vi ta ett ekonomiskt system. Ja, för man hör ju rätt så många politiker och pratar om att det är brist på medel. Liksom. Att antingen har de blå eller pengar på fel, eller har de röda på något annat. Liksom. Ja. Och det grundar sig uppenbarligen i pengarna. Aha. För vi har väl inte bara konstiga politiker som snöfar eller allting. Men många anser att vi har brist på resurser fast på olika delar i samhället. Ja, det kan det. Och det grundar sig i det valutafinansiella systemet. Och den monetärmekaniska funktionen. Alltså hur pengar skapas. Bristen på pengarna? Menar ja, alltså det är skuldmättat. Det förstår väl nej att det är skuldmättat. Att vi saknar pengar. Det beror inte på det finansiella systemet, det beror på att lägga pengar, eller? Men debt saturation, alltså skuldmättnad. Uh-huh. Alltså de pratar om detta i omvärlden. Mm. Men här i Sverige så påstås att ordet inte finns. Alltså systemet är mättat på skuld. Alltså, om jag ska in på er bank och lönar pengar. Mm. De pengarna finns inte från början. Alltså de skapas när jag skriver på skuldhandlingen nu. Och ni bokför den som en monetär inlöning i systemet. Problemet är ju att vi har ett eget kapital, ja. Ja, men problemet med det är ju räntefunktionen. Alltså beloppet för räntan skapas inte vid lönetillfället. Så alla nya pengar skapas ju med ett evigt växande underskott. Ja. Och då blir ju systemet mätat på skuld. Och när vi väl har nått skuldmätningspunkten så har vi för hög icke-produktiv belastning på själva systemet. Och då blir det stagflation. Alltså, realekonomin stagnerar till förmån för inflöde i ekonomin i den finansiella delen. Jag tror jag förstår din fråga. Jag är inte helt hundra, men skulduppbyggnaden bygger ju på vår tro som kollektiv på att... Tro? Ja, tro. Som kollektiv på att tillväxten i världen är positiv. Det var därför vi fram till 1500-talet hade vi ingen direkt stor tillväxt. Det enda sättet man såg att man skulle växa sin ekonomi, det var ju att antingen så erövrade jag ett nytt land eller så hittade jag nya tillgångar. Ja, hur ser det ut idag då? Alltså de rikaste på jordklotet har aldrig varit rikare än vad de är idag. De har aldrig varit färre heller. Samtidigt som 3,5 miljarder människor lever på under 50 spänn om dagen. Och det grundar sig någonstans liksom. Det är inte bara så, alltså, det är inte bara det att våra politiker är virriga liksom. De måste ju rätta sig efter ekonomin. Och ekonomin skapas ju hos privata banker. Det skrev ju till och med Riksbanken i 2015 i den PDF:en, den svenska finansmarknaden. Alltså det står ju där. Alltså, penningmängden ökar främst genom kreditbankernas kreditutgivning. Alltså Riksbanken kan ju inte föra några pengar i realekonomin. De har ingen betalningsinfrastruktur. Alltså varför pratar ni inte med detta? Alltså vi är världens högst privatskuldsatta befolkning. Och ni är här för att radia kunder. Uh-huh.
när det är metacykliskt skuldmättat. Sist det var metacykliskt skuldmättat var ju 1345. Och vad som hände efter det, det var ju sådär liksom. Mm. Men varför pratar ni inte om detta? Det står ju öppet på internet liksom. Vad är din fråga till mig? Varför upplöser ni inte om det monetärmekaniska problemet i hur pengar skapas som gör att vi oundvikligen blir fler och fler som blir fattigare och fattigare medan färre och färre blir allt rikare. Alltså den och jag står på fel planhalva av detta. Men du upplever att det är så? Nej, det är alltså. Alltså det är monetärmekaniskt. Alltså 1 plus 1 är 2. Det är likadant om pengar skapas. Alltså det vet du hur pengar skapas på banken. Mm. Jag går in och ska köpa någonting, skriver upp en skuldhandling. Ni skapar lönebeloppet, men ni skapar inte pengarna för räntan. Och räntan funktionerar och tid och den ackumuleras. Ja, men som jag sagt, då bygger vi på tron att vi har tillväxt i systemet. Ja, men det fungerar inte eftersom det är skuldmätare. Eftersom det rullar stagflation i ekonomin. Ja, du upplever det. Nej, men vad är det Ingves påstår kalla negativ inflation? Det är en stagflation, skuldmättnad. Alltså för hur icke-produktiv belastning på systemet. Mm. Det är därför bankerna har historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer. Hur är det annars möjligt? Alltså ni tillhandahåller er tjänst till lägsta möjliga ränta. Ändå har ni aldrig gjort större vinst än vad det är idag. Vi har ju större volymer idag än vad vi hade. Men vad är det för volym? Vad är det ni har lånat ut? Vi har ju för varje krona vi lånar in, som ligger i vår balansräkning, så kan man enkelt säga att vi får låna ut 90 öre. Förlåt, 9 kronor. Ja. Och då bygger vi en tillväxt i pengamängden på det. Ja, men... Men det förutsätter ju att vi tror också att man i framtiden kan tjäna mer pengar. Att inte vi, men att samhället i stort kan omsätta mer pengar. Ja, men varför är det du så idag att det är färre och färre som blir allt fattigare? Alltså, färre och färre som blir mycket, mycket rikare och fler som får mindre och mindre. Det kan ju inte jag svara på, för det är... Nej, men det är ju skuldmättat liksom. Alltså det funkar inte med evig tillväxt, och det är det som är John Keynes ekvation. Mm. Evig tillväxt. Mm. Ja, men både du och jag är väl ändliga, eller? Nej, men... Vi försvinner ju någon, och planeten har ju med ändliga resurser. Varför har vi ett monetärmekaniskt system som genomsar allting i samhället med evig tillväxt som grund på en ändlig planet? Ja, fast det är ju inte... Vi har en ändlig planet, det är jag enig med dig om. Men för 100 år sedan så hade vi inte tanke på att vara i rymden. Ja, men alltså det är skit i rymden, alltså detta är nu. Detta är nu liksom. Ja, fast som jag säger, och detta, denna strukturen måste tillväxten i penningmängd beror ju på att vi i framtiden tror att vi kommer göra saker mer effektivt. Med andra resurser, vi upptäcker nya grundämnen. Det är ju forskning och utveckling som ska driva mänskligheten framåt. Men jag vet inte hur jag kan svara, eller vi som bank ska kunna svara på. Men alltså tillväxten, alltså, det måste ju till för att täcka, alltså likviditetsförsörjning, den ackumulerade räntekostnadstillväxten. Annars fallerar ju systemet av det. Aha. Alltså höjer ni räntorna så kraschar det den anledningen. Alltså vi står ju en återvändsgränd. Minusränta, vem kan på det? Vem lönar in 100 spänn för att få tillbaka 90 spänn några år efter? Det är ingen som går på det. Alltså, ränta är problemet. Ränta, skuldmättnad, betalningsinfrastruktur. Men om du önskar att vi som bank ska meddela allmänheten om det här? Ja, ni lurar oss när vi går löner. På vilket sätt menar du? Ja, det är ingen som förklarar detta för mig när jag lönat till en bil för några år sedan. Att ja, nu skapar vi ett lönebelopp här, men vi skapar inte beloppet för ränta. Så alla de här pengarna som vi har skapat nu för tillväxten i ekonomin, de följer som ett evigt växande underskott. Ränta är ju en funktion över tid. Jaha. Ja. Och om du inte beloppet... För räntan skapas vid lönetillfället. Då får vi ett underskott i ekonomin. För vi klarar inte av att skapa tillräckligt mycket i den reella delen av ekonomin. Nej, men om jag lånar ut pengar till en bil till dig. Så någonstans så tror jag att okej, men då kan du använda den här bilen för att generera ett överskott. Nej, men det funkar inte. Det är fortfarande skuldmättat liksom. Du anser det? Jag anser inte det. Det är det. Ja. För hur kommer det så annars då? Varför ser det ut som det gör annars? Varför gör ni historiskt höga vinster? Ja, uppenbarligen från... Volymen är större. Mm. Ja, och, men varför fungerar det inte samhällsresurser? Alltså, var tar pengarna väg? Alltså, det har aldrig varit, alltså, du säger själv att jag har aldrig haft en så stor volym ute till utlöning. Ja, då har ni väl också en historiskt hög ackumulerad räntekostnad. Eftersom 98% av det allmänna betalningsmedlet består trots allt av privatbankernas räntebelastade krediter. Ja, du menar att vi betalar ju mer ränta än vad vi gjort tidigare? Ja, vi alla gör det. Och jag menar vad Riksbanken håller på med, det är ju, de skapar ju 2%. Mm. Ja, och det hjälper ju liksom inte. Nej. För det är ju ni som skapar majoriteten av det allmänna betalningsmedlet. Jaha. Mm.
blir inte det ett demokratiunderskott om du inte jobbar där med någon politik utan någon ekonomi? Varför tar du, om du tycker att det är demokrati, varför tar du då med banken specifikt och i det här fallet en enskild enhet inom banken? Då är det väl bättre för att du går till politikerna? Jag har pratat med dem, kan jag upplösa dem. Jag har pratat med dem, alltså både de gröna och de blåa. Det är därför jag tar med mig, för jag har en kompis som har ställt samma frågor. Mm. Och han blir kallad nazist och alla möjliga sorts epitet på helt tomma grunder. Mm. Han ställer vanliga frågor och en så rimlig diskussion som där jag har nu. Mm. Mm. Och de förstår ännu mindre. Men du jobbar ju på bank, du borde väl ändå förstå hur pengar skapas. Mm. Och jag menar, när Riksbanken skriver att värdet på de svenska kronorna upprätthålls av befolkningens förtroende. Mm. Mm. Och du sa ju själv att ni tror att det blir en tillväxt. Vi kan inte springa runt och tro när vi vet hur det ligger till. Alltså det är monetärmekaniskt betingat. 1+1=2. Ja. Ja. Men jag är... Då kan vi inte tro en massa. Det är ju en bluff liksom. Hela systemet är ju metacykliskt skuldmättat och det faller nu liksom. Och jag har inte en käft, varken bank, politiker, några som pratar om. Nej. Varför? Ja, men... Det börjar ju se. Eller Riksbanken hade fel när de skrev att penningmängden ökar främst på grund av privatbankerna som ska dit. Fast vi måste hålla isär diskussionen, tror jag. Du... Ja, men är det som jag säger eller är det inte som jag säger? Väntar du lite så jag kan få formulera bara. Alltså, jag håller med dig om att jag hade tidigare en tanke om att vår ekonomi som vi lever idag, om någon ska tjäna pengar här borta, så måste någon annan förlora lika mycket här borta. Men det förutsätter att vi inte har en tillväxt. Och då är frågan, hur skapar vi tillväxt? Och det är som jag sa tidigare. Tillväxt skapar vi genom att ett, vi tror att vi kan... Men om jag har pengar till ett bageri så förutsätter jag att man kan baka bullar. Men inte på bekostnad av att det andra bageri ska gå omkull för att de ska baka bullar. Utan att vi som ett kollektiv ska konsumera mer bullar. Är du med så långt i hur jag tänker? Ja, du tror att det är så. Då tror jag på det. Mm. Sen tror jag också på forskning och utveckling. Att det måste till också för att vi ska kunna skapa en tillväxt. Att hitta nya sätt att skapa tillgångar, energi, you name it. Ja, för jag förstår att du tror på det. Men så vitt jag vet så kostar forskning också pengar och är beroende av pengar. Ja. Mm. Och då är det någon som är beredd att investera sina pengar för att få möjligheten till den avkastningen som produktivitetsförbättringen ger. Ja, okej. Okay. Och då trycker du in pengar. Ja. Men att vi som bank ska informera om hela den långa kedjan, det ligger ju inte på oss som bank. Det är ju som att man får utbildningsväsendet. Men för ni är väl ett aktiebolag, eller? Ja. Ja, och då, det är stiftat i aktiebolagslagen att bolag ska göra med vinst. Mm. Ja, då är det väl det som är ert främsta syfte. Men, eller? Ja. Är det inte det som är ert främsta syfte att göra med vinst? Ja. Ja, men om det då är så att 98% av det allmänna betalningsmedlet är skapat hos privata banker. Alltså de fyra stora. Och ni är en av de fyra storbankerna. Mm. Du hör ju själv. Privata aktörer skapar majoriteten av det allmänna betalningsmedlet. Mm. Är det logiskt eller du tycker det låter rimligt för att ni ska tjäna pengar? Ja, men vi tror ju på en ökad tillväxt. Ja, du tror på det, men det är ju inte så systemet ser eftersom systemet är skuldmättat, alltså mättat på skuld. Men du tror ju på pengarna. Ja, alltså värdet upprätthålls av att befolkningen tror på det, men nu börjar folk förstå och vet. Alltså nu vet ju folk hur pengar skapas. Allt fler förstår ju och börjar ta reda på och faktiskt börja veta istället för att tro. Och det är när man följer den logiska kedjan till saklig grund. Och det är där vi hamnar då när jag går in och... Och det är det som är risken om vi slutar tro på pengarnas värde. Ja, då faller hela systemet sutt. Mm. Och vad gör vi då? Ja, då får vi prata med varandra och komma fram till någon form av lösningshandel. Ja, alltså prata lösningar. Om du inte förstår något problem så är det ju dömt att misslyckas. Alltså först måste ju tillräckligt många förstå att vi har ett problem. För om vi inte förstår problemet till sin grund, hur ska vi då kunna orientera oss till en lösning om vi inte står på en gemensam, saklig, logisk grund? Då är det ju dumt att vi orienterar oss snett. Mm? Och då har ni, alltså, ja, visst ni är ett privat aktiebolag, ni har inget samhällsansvar. Men det är ju trots allt så att ni skapar majoriteten av det allmänna betalningsmedlet. Det kan ni väl... Ja, någon får ju förklara detta för folket, liksom att det så här ligger till. Alltså det är inte någon ny grej som har kommit på 2000-talet. Alltså detta systemet har ju sett ut som det har gjort sedan... 50-talet. Ja, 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 i olika former. Men alltså, lite tidigare. Ja, men alltså sen base, alltså 30-talet. Mm. Mm. Ja, men där, varför säger ni inte som det liksom? Eller ni vill bara sitta på maxiga vinst liksom, så sen skiter ni i samhällsutvecklingen. Liksom. Ni tror ni står på rätt sätt. Nej, alltså vi har ju inte ett utbildningsansvar som sträcker sig utöver att utbilda våra kunder i vad det är de
köper. Mm. Alltså ni har liksom en liten vit lön liksom. Eller? Nej. Nej men det är ju så här systemet sa det liksom, men ni upplöser inte om det. Då lärde han att jag var kunder. Nej. Nej. Ja. Men ni skapar ju pengar och mer eller mindre och ingenting mot en kostnad av ränta. Mm. Och ränta är väl ok, eller? Fast, nej, men nu säger du så att jag har åsikter som jag inte har. Nej, men det är väl som så att... Som ni har inte gett uttryck för. Nej, men när jag pengar skapas det mot ränta, eller? Ja. Ja, och räntan är en funktion över tid. Och lönebeloppet skapas inte vid... Alltså beloppet på räntan skapas inte vid lönetillfället. Då blir det väl ett underskott i ekonomin, för räntan måste väl betalas, annars blir skulden aldrig... Och räntan betalas utav tillväxten. Ja, men den ackumuleras över tid. Och 98% av det allmänna betalningsmedlet är belastat med räntan. Då blir det ju som det blir. Jag vet inte om vi kommer någonstans i det här. Nej, men alltså antingen ser det väl ut som jag förklarar för dig, så på något annat vis. Ja, det ser ut på ett annat vis, tror jag. Men förklara för mig så kort och exakt, logiskt sakligt, så befolkningen förstår hur pengar skapas. Men du hoppar väldigt mycket fram och tillbaka, jag förstår inte riktigt vart du vill komma, då kan jag heller inte ge dig en vettig förklaring. Hur skapas pengar? Jag kan förklara så här. Vi utbildar inte våra kunder i hur det monetära systemet fungerar i sin helhet. Det ligger på utbildningsväsendet. Jag förstår. Hur skapas pengar? Ja, men det utbildar vi inte våra kunder i. Nej, men det är ju ni som skapar majoriteten av det allmänna betalningsmedlet. Och penningmängden ökar ju främst på grund av privatbankernas kreditutgivning. Det har ju Riksbanken själv skrivit i sin skrivelse 2015, sedan 64-68. Men ni behöver inte göra det liksom. Nej. Nej, men det är ju svårt att tjäna pengar med en sån affärsverksamhet när man inte behöver säga hur systemet sa att. Och det är oundvikligen på skuldmättat. Det kan inte bli på något annat vis med detta systemet. Mm. Nej. Jag vet, det är inte ditt fel. Men systemet ser ut som du. Ja, jag läste hur penningmängden ökar i grundskolan till och med. Så att ja. Det finns ju en förhoppning, nu var det länge sedan, förlåt. Men det borde ligga i utbildningsplanen. Ja, men det var ingen som sa detta till mig i grundskolan, inte på gymnasiet heller. Mm. Och de ekonomer jag pratar med, de tror ju med en himla massa. De tror ju fortfarande inte att veta. Och monetärmekanik är liksom logiskt följdriktigt. Det är inte någon åsikt, utan det är liksom insikt, alltså förståelse. Mm. 1 + 1 = 2. Mm. Mm. Lekar de med monetärmekanik. Pengar skapas som vi gör. Mm. Mot ett evigt växande underskott. Mm. Okej. Okay. Ja, jag förstår att du tycker det, men jag... Men jag tycker ju fortfarande inte det. Det är ju så det ser ut. Varför tror du att prata med det här? Ja, för att du har en väldigt stark tro på det du säger. Men jag tror ju fortfarande inte det är du som tror en massa. Alltså, jag vet ju om att systemet sa så. Mm. Jag har ju själv provat det till och med. Mm. Mm. Så du får ju se inte över att jag tror att himlen har sett. Fem? Mm. Ja. Jag måste väl flyga till Stockholm. Ja, övertid är för mycket för ECB. Det är svårt.